Så Vad är medelvärdet av x, y, z, w, medelvärdet av x och z är 83. Det här säger ju ingenting om de andra två talen, så jag kan ingenting se om medelvärdet. Tvåan, om jag vet att medelvärdet av de här två är 91, så säger det ingenting av de två andra, så jag kan inte lösa den med den. Däremot kan jag lösa det här med 1 och 2 tillsammans. Eftersom medelvärdet är ju då x plus z genom 2 Och det här är lika med 83. Så vet jag att x plus z är lika med 83 gånger 2 Och jag vet att y plus w genom 2 är lika med 91. Så jag vet att y plus w är lika med 91 gånger två. Sådär. Och Lägger jag ihop de här, x plus z plus y plus w och delar med 4 så får jag medelvärdet. Och Jag vet att då de här två är då 83 gånger 2 plus y och w som är 91 gånger 2 genom 2 och det här ger medelvärdet. Så med ett och två tillsammans så går det lösa. Så alternativ C.